Så Då ska jag undersöka om det är möjligt att välja fem heltal med typvärde 9, median 10 och medelvärdet 11. Så jag tar och positionerar fem stycken sträck så här. Så Jag vill ha median 10, så jag skriver då mittersta värdet här. Det är 10. Och så sen typvärdet 9. Det är alltså det vanligaste värdet som är nio. Då kan det inte vara en nia. Det måste vara två stycken nio. Så skriver jag en nia där och en nia där. Sedan så vet jag medelvärdet är 11. Så medelvärde skriver vi så där. Det, det är detsamma som summan av alla mätvärden. Delat med antal. Sådär. Och Om jag multiplicerar med antal på båda sidor så får jag att summan av alla tal. är Lika med medelvärdet multiplicerat med antal. Och I vårt fall så har jag medelvärdet 11. Och antalet tal är 5. Det är lika med 55 Sådär. Så det betyder att summan av de här femtalen talen är 55. Så jag tar då 55 minus 10 minus 9 minus 9. Sådär. 55 minus 10 minus 9 minus 9, så där. Och då får jag det här till 20. Okay. Och Det här betyder att de här två talen ska ha summan 27. Jag vet än så länge inte vilka tal jag har här. Men jag vet att de två tillsammans måste vara 27. Eftersom allt det här, alla de här fem talen måste tillsammans vara 55. Sen vet jag också att de här talen om det här ska stämma måste vara större än 10 och de får inte vara eh, samma tal. För eftersom jag hade typvärdet 9 annars skulle jag ha fått typvärde 9 och någonting annat. Så, eh, det kan inte vara en 10 här till exempel. Eller de här två kan inte vara lika stora. Och den är frågan. Kan jag sätta två stycken tal här som blir 27 tillsammans men större än 10? Ja, om jag tänker mig att det här talet är 11. Då kan det här talet vara 16. För Tillsammans så blir de 27. Det finns fler alternativ. Så här, Vi har 9, 9, 10. Det här talet skulle kunna vara istället för en 11. Skulle det kunna vara en 12. och Då ska jag minska den ett steg. Då är det där 15. Och så sen så tänker jag det här alternativet, 9, 9, 10. Det här skulle kunna vara 13. Och då minskar jag det, det ett steg så får jag det där talet som 14. Det skulle kunna vara så där De här tre alternativen kommer jag fram till. Så svar. Ja, det är möjligt. Se ovan på de tre exemplen som hittades. Sådär! Och jag tror inte jag kan hitta något fjärde alternativ. Eftersom de där kan jag inte ändra. 10 måste vara där. Och de här två tillsammans är 27. Och det här talet måste vara mindre än det. Och de ska vara heltal. Så då har vi begränsat oss så att det är bara de här tre alternativen. Roliga uppgift!